På Mikaelgården har under mer än 70 år en terapeutisk miljö vuxit fram för barn med särskilda behov. Här finns vår barn- och ungdomspsykiatriska verksamhet integrerad i läkepedagogiken, där man betonar alla människors lika värde. Våra elever uppvisar ett brett spektrum av olika psykiska och sociala funktionsnedsättningar. Skola, boende och fritid bildar tillsammans en terapeutisk helhet. För barn med funktionsnedsättningar är gemenskapen särskilt viktig, eftersom den ger trygghet, glädje och möjlighet att få vara den man är.